God morgon hörni och välkomna till en ny vlogg. Jag ska alldeles strax åka och ta bort min tejp och mina stygn jag har under näsan. Och jag är så taggad för det här och ni ska få följa med mig. Vi får se hur mycket jag filmar på plats, men ni ska i alla fall få följa med mig idag hela dagen. Så det blir en vlogg. Cola. Det är min Starbucks-mugg. Älskar det. Jag har precis lockat till mitt hår lite. Jag sov med, eller försökte göra heatless curls innan med de här strumporna. Och det har gått bra ibland. Men jag rev bort dem i natt. För jag trodde att det var morgon, så då tog jag bort dem. Men jag måste ha rivit av dem i, alltså mitt under natten, så att lockarna typ går ut. Jag trodde att det var morgon när jag tog bort dem, men det var inte det. Så att i alla fall, så att det gick inte så bra, så att jag lockade mitt hår istället. Men jag tänkte att vi ska använda de här ikväll. Och sen se hur det blir imorgon, så att ni får vara med när jag gör det. För att det kan bli bra. Ibland har det faktiskt blivit bra. Och det är så enkelt. Men i alla fall, yes. Jag måste tvätta mina sminkborstar också. Så det ska jag göra nu. Bara innan jag åker. Klockan är 9. Jag åker om kanske en kvart. Eller så fort jag tvättat de här. Då åker jag till The Faculty idag. För att ta bort mina stygn. Precis, jag ska ju byta den här typen. Jag kommer ha typ en vecka till, tror jag. Och sen kommer jag ha typ på nätterna. Så jag, det här är 15 gånger jag opererar med näsan. Men jag kommer typ inte riktigt ihåg. Och de kan ju se lite olika grejer också. Tror jag, eller jag vet inte. Nej, i alla fall. Så att jag kommer ju garanterat ha typ, vara helt typad en vecka till. Och sen jag har ju stygn då i näsan. Och sen här under läppen. Men de har ju såhär ramlat av sig själv. Eller de har inte ramlat av helt än. Läppen har ramlat av lite. Alltså det har varit skitäckligt när jag såhär fått på tungan liksom en liten bit av tråden. Skitäckligt. Men allting har gått bra i alla fall. Förutom att jag känner att jag börjar bli så torr och det börjar så klia mitt ärr här. Och det är väl ett tecken på att det läker. Men det är irriterande. Plus att det blir så att jag kliar och det blir så torrt. Bara att jag känner typ så att jag vill bara så smörja in med någon kräm. Men jag tror inte jag får göra det. Men jag ska fråga idag. Och jag tänker då, eftersom att jag inte kan sminka mig, så tänker jag passa på att tvätta mina sminkborstar. För att jag gör det lite för sällan. Så att jag tänker att vi gör det nu när jag ändå inte kan sminka mig. För att annars, jag gör ju det så sällan för att jag tänker att de inte ska hinna torka till nästa gång jag ska sminka mig. Och då blir det att jag inte tvättar dem. Men nu ska vi tvätta dem. Så det jag gör då, när jag tvättar mina sminkborstar, är att jag tar en borste. Den där var helt ny så den ska vi inte tvätta. Sån här. Det jag brukar göra då, så jag tar tvål i handen. Sen blöter jag borsten. Och sen gör jag liksom så. Och då kommer det ju massa såhär. Så jag kör så några gånger. Tills att borsten då känns rent typ. Så att det är bara så jag gör. Enkelt, easy peasy. Sen ska jag lägga den på en handduk. Och sen rullar jag upp handduken lite. Liksom så att den är liksom så. Så att de liksom lutar ändå liksom, ni ser det så. Där, bara så ligger de där på rad. Så får de torka. Så att det är så jag gör. Så att nu så ska jag göra det. Så hörs vi när jag sitter i bilen. Så hörni, klockan är nu 09:47. Jag ska vara där klockan 10. Men jag är utanför nu. Så att jag ska gå in här. Och alltså det är så kallt. Ja, efter detta så tänker jag att vi ska åka till kontoret en sväng. Jag är så redo och så taggad på att få ta av det här nu. Jag ska få ny tejp, men fortfarande att jag ändå ska få se näsan utan tejp. Och jag tror inte att den är så svullen ändå. För det är jag bara orolig för att den skulle vara så jättesvullen typ länge. Men det verkar inte vara så svullen, vilket är skönt. Så att ja, men då så. Nu snodde jag hennes vagn. Det är en, vet du, hörnhiss, kolla. Det är liksom en dörr där. Och sen är det en dörr här. Ser ni? Alltså dörrar våra. Jag har inte sett det förut. Okej. Så där hörni, då är jag klar. Och jag tar trappor. Nej, jag hittade trappor. Så att vi kör dem. Ja, det har gått jättebra. Jag har tagit bort stygnen. Ni ska få se. Jag filmade lite direkt där när jag hade tagit av tejpen och stygnen. Precis, men nu har jag ju fått på en ny tejp i alla fall. Men det såg verkligen jättefint ut. Alltså lite svullet och så. Och ärret är ju, alltså hon sa att det hade läkt jättefint och jag tycker också det. Men jag var lite orolig för att det har blivit så torrt och typ lite så här kliigt. Jag har inte kliat på det, men jag har ändå känt typ att, jag vet inte, jag var orolig typ att det kanske var irriterat eller något. Fast det är ju för att det läker och började ju klia. Men så det såg i alla fall jättefint ut verkligen.
rätt, så att det är tummen upp. Så att nu så ska vi ta och åka till kontoret, tänker jag, en liten sväng. Jag fick förresten en goodiebag också, med massa skojiga produkter, så jag tänker att jag kan visa er dem också när jag satte mig i bilen. Så det var ju faktiskt väldigt, väldigt snällt. Hon var jättegullig, hon sköterskan som jag träffade. Hon var verkligen så trevlig. Och ja, nej men, och väldigt alltså hon gav mig väldigt mycket information och sånt här. Nu är jag ju rätt rutinerad på det här. Men hon var fortfarande väldigt duktig på att, alltså, jag vet inte, hon gav mig väldigt mycket så info och jag vet inte, hon var bara väldigt duktig, alltså så här, jag tror att man fick ju svar på allting man undrar om man undrar någonting. Och sen, alltså utan att egentligen behöva ställa frågor själv, och hon var bara väldigt snäll och så gullig och så. Så det var kul. Okej, den tar vi av oss. Jag tycker det är så jävla jobbigt att sitta med en lång kappa i bilen. Vi har så nu då, att jag visar det vi har fått. Jag fick tillbaka mina piercingar som jag glömde där sist. Så ja, jag har fått en face foam, så en ansiktstvätt. Jag har även fått cleansing balm. Sen har jag fått en mask, en ansiktsmask. En ögonkräm. Vi har även ett serum med vitamin C. Sen har jag fått en annan, en ansiktskräm. Har jag för mig att det här var, tror jag. Jättetrevligt. Fick även med mig en sån här rulle då till min näsa. För att nu ska jag byta typ var tredje dag. Och jag ska vara helt tejpad då en vecka till. Och sen tejpa på typ nätterna eller typ när jag tränar. Jag får inte träna i några veckor till egentligen. Men typ när jag ska väl börja träna sen eller typ riter och så. Så ska jag tejpa för att svullnaden ska vara så lite som möjligt. Alltså eller minska risk för svullnande. Ja. Promenaddags. Har varit på kontoret. Hur länge har jag varit på kontoret? Vet du det? En och en halv timme? Halv tolv? Ja, men ungefär. Eller? När kommer vi? Halv elva? Nej, elva. Nej, du kommer vid elva typ. Elva. Så en timme och 45 minuter. Ja, nästan två timmar då. För klockan är typ ett nu va? Ja, så kvart i ett klockan, ja. Och jag är här med Evelyn! Hej! Så trevligt att du är på kontoret idag, för du var inte där igår. Nej, jag var ju inte där. Nej. Det är jätteskönt att du är här också, så man kan komma ut på en liten trevligare promenad. Ja! Så nu blir det Rimersholm. Ja. Så jävla kul. Var det igår jag gick fyra varv? Ja, du pratade i telefon, eller vad gjorde du? Ja, precis. Jag pratade med Therese i telefon. Så då gick jag i tre varv och sen så gick jag du in. Du tänkte inte att så här, ja, men jag kan gå en liten annan vändare? Nej. Jag går runt. Nej, jag gick på tre varv. Och du vet, det kändes så lätt för det var så här skönt väder. Jag vet inte, det var inte ens kallt ute igår. Så jag gick där och sen lyssnade jag på min ljudbok. Och sen gick jag in och redigerade lite till. Sen behövde jag spara ner video. Så bara, nej, ska vi ta en till? Till varv, så gick jag ett varv till. Och sen bara, jag hade nästan kunnat gå ett till. Men sen bara, nej. Nej, nu får jag väl sluta. Ja, men det var väl ändå skönt. Det var så skönt. Få lite pauser utomhus. Ja, alltså verkligen. För alltså, det är det bästa jag vet. Bara gå runt och promenera. Vad kallt. Shit, ändå tar jag med jackan. Men jag tycker det är så obekvämt. Verkligen att sitta med så här, alltså, stora jackor i bilen. Klockan är 14.46 och jag är redan på väg hem för att jag blev klar på kontoret. Jag har en del grejer kvar att jobba med, men det kan jag jobba med hemifrån. Så att vi åker hem. Johannes är hemma hos mig. Han sov hos mig i natt. Så, och han är kvar hemma hos mig. Så att vi åker hem till honom. Hej på er, klockan är 17.18. Jag har hämtat Millie från dagis och är hemma nu. Ska se om mina borstar har torkat någonting. Ja, de börjar torka rätt fort ändå. Jag tänkte att jag ska baka en sockerkaka. Jag bakade morotskaka igår. Jag vet inte, alltså jag tycker det har fått... Jag vet inte, jag tycker det är jättetrevligt att baka bara. Det är lite som att pussla ungefär. Jag gillar att pussla för att... Jag mår bra, alltså det är typ så här lugnande och bara typ så här skönt för huvudet, typ, jag vet inte. Så att nu är jag blivit besatt av att baka. Så att nu så ska vi baka sockerkaka. Men jag funderar på om jag ska göra, alltså jag har ingen form. Jag funderar nämligen på om jag bara ska köra sockerkaka, alltså i såna här former. Så det blir små sockerkakor liksom, istället för att göra en stor. Så.
där de tar vi ut. Jag förvarar ju alltså kastruller och sånt där i min ugn. För att det är smidigt. Och så sätter vi ugnen på 175 grader. Så, och så sätter vi upp håret lite. Så, nej. Åh, fuck. Jag glömde ju bort att jag höll på och diskar. Jag bakade ju igår så att jag har inga såna här bunkar och sånt. Så att det här skett sig. Jag stänger av den. Men vi har så att jag får baka lite senare. Bara helt enkelt då. Jag har nya sängkläder. Svarta sängkläder. Jag vet inte, jag blev så sugen på att ha det. För det kändes så mysigt. Så jag har svart lakan. Sen har jag svart... Sen kallar de här från Jotex, tror jag. Jo, exakt. Allting är från Jotex. Sen har jag såna här hotellkuddar. De här är från Mio. Men de har blivit så alltså typ använda eller någonting. Så de är jätteplatta. De är inte alls så fluffiga som de var när jag köpte dem. Så jag vill köpa nya såna. Men så att jag har även köpt ändå så mörka jag hittade. Jag hittade inga svarta, men jag hittade så mörkgrå. Så har jag på Mio till mina hotellkuddar. Ja. Klockan är 17.55. Jag har pusslat en stund. Men nu är diskmaskinen klar. Så att nu kan jag baka. Så att vi har allting här. Det är fortfarande blött, men skitsamma. Vi kör. Jag kommer gå efter Alas recept. Vi ska ha smör. Då ska vi ha 75 gram. Okej. Det står smält ner i en kastrull, men jag kommer köra mikron. Jag orkar inte. Så. Ja, och nu står det häll i mjölk och låter svalna. Så att det gör vi. En deciliter. Okej. Nice. Så, alltså det är så mycket olika buckar. Men ja, okej. Nu ska vi vispa ägg och socker. Ja, två ägg. Oj, shit. Två deciliter socker. Blanda ner vaniljsocker, mjöl och bakpulver i mjölkblandningen, vilket är den här. Då kanske jag ska... Oj, den hade stelnat. Jag har liksom stelnat så det ser så här helt kluppigt ut. Men det funkar nog ändå, antar jag. Eller ska vi lägga in det i mikron lite till? Vi gör det. Men lite bättre blev det här. Okej, bakpulver. Det var en halv tesked. Ja. Och så var det 3 deciliter mjöl. Vaniljsocker. 2 teskedar. Så kör vi den här då. Alltså den här sockret och ägget såg typ gott ut. Okej, måste smaka. Det var typ det. Mm. Nu råkade jag ju då ta upp vispen lite för tidigt så att det har skvätt smet över överallt, men skitsamma. Oj. Oh, jävlar. Nice. Okej, så där, nu har jag lagt i all smeten i formarna. Ja, just det, de gick inte åt. Jag gjorde några små, eller rätt många små, så gjorde jag några lite större också. Okay, yeah. Så. Nu har jag ingen aning om hur länge de här ska vara inne, utan jag får ju typ bara hålla lite koll eftersom att receptet är ju för en stor kaka. Så att det blir väl inte riktigt samma, tror jag. Men ja, vi hörs sen när de är klara. De har svalnat lite, de är klara. Jag tänker att vi ska smaka. Mm. Nice. Den blev väldigt god faktiskt. Tummen upp. Nu så ska jag jobba lite med min OF. Johannes är här också. Och vi ska jobba lite tillsammans ikväll. Så det är planen ikväll. Sen bara mysa, kolla på någon film. Glassbilen. Ja. Så att, men. Klockan är 9 och jag och Johannes sitter här och vi äter lite pannkakor och kollar på film.
Den här filmen hette Släpptaget på Netflix. Och den verkar ändå bra, tycker jag. Ja. Och visst var mina sockerkaksmuffins goda? Ja, de var goda. De var faktiskt jävligt goda. De var riktigt bra. Mm. Man som är död. Mm. Mysigt. Hej på er, klockan är 00:26. Jag och Johannes har kollat på film. Vi kollade nu på Baghead, en skräckfilm som faktiskt var rätt bra, tycker jag. Så den kan du typ rekommendera faktiskt. Nu så tänkte jag att jag ska göra Heatless Curls då. Så att jag ska visa er hur jag gör dem. Och så hoppas vi att det blir bra, för att ibland blir det inte bra, men ibland blir det ändå hyfsat bra. Så ja, så det jag använder är bara två strumpor, sådana. Och då sätter jag den i munnen. Så gör jag bara så. Skitbra, jättespidigt. Och ibland blir det lite för lockigt, men då brukar jag bara ha det utsläppt och sen efter någon timme eller så, så har lockarna liksom gått ur och inte är riktigt så här jättestarka längre. Så det blir så här lagom. Okej, sen andra. Ja, något sånt där. Det brukar bli lite ojämnt, jag har lite problem med det där. Men skitsamma, det spelar ingen roll. Jättebra, okej. Så att vi ska bara borsta tänderna och gå och lägga oss. Så hörs vi imorgon och så ser vi hur mina Heatless Curls har blivit. God morgon på er. Klockan är 07:38. Jag tänkte att vi ska ta ut mina Heatless Curls. Så att vi kör. Oj. Ja, nej, men det här är väl kanske hyfsat okej ändå. Alltså, nu ser de ut så. Sen borsta ut dem lite. Det blir nog ändå, alltså, det duger. Alltså det blir i alla fall, det ser lite mer alltså, fixat ut eller så här bättre ut än om jag sover med en fläta. För att alltså, nu för tiden när jag sover med fläta, det blir inte bra tycker jag, utan det blir så här. Jag vet inte, inte bra bara. Så att då är det här lite bättre att ändå se det liksom, ja, någorlunda ut. Så att jag är väl ändå nöjd. Jag ska promenera och gå och lämna Millie på dagis nu. Hej på er. Jag kom precis hem nu. Jag har varit och lämnat Millie på dagis och så tog jag en liten extra promenad hem. Alltså det är så kallt ute att jag kan typ inte, nu kan jag prata lite bättre, men jag kunde inte ens prata förut för att det var, alltså jag blev så stel i ansiktet för att det var så kallt. Men jag tänkte att vi skulle få se mina lockar. Ser ni? Alltså det här är ju ändå, jag tycker det här är fint. Eller? Vad tycks? Så att de har ju ändå gått ur väldigt mycket. Och jag alltså tycker inte att de håller jättebra kanske under dagen. Men vi kan se hur de håller sig nu. Idag i alla fall. Jag kommer inte riktigt ihåg. Ibland blir det bättre, ibland blir det sämre. Jag tänker att jag ska plocka undan mina sminkborstar här nu för att de har torkat. Alltså verkligen, det här är, men den är torr nu. De är torra. Men det känns som att ibland blir de ju inte riktigt torra. Okej, ja, men de har torkat nu. Ja, men fan, nice. Då tar vi, då plockar vi in dem. Yes. Millie fes så mycket innan. Att Johannes har gått ut och lagt sig och sovit i soffan för att det luktade så äckligt. Ja, alltså det måste vara för att hon fick tuggben och sockerkaka igår. Fan, det var så kul, för vi smalade väl typ igår jag sa att hon har typ inte fisit någonting hela veckan. Ja, och sen började hon när du kom hit. Eller så är det för att jag känner inte lika mycket heller. Ja, det, han vaknar av det. Men jag tror att jag har rätt dåligt luktsinne. Sen har jag ju opererad näsa. Och sen är jag ju så van antagligen. Så att jag kanske har blivit typ immun. Nu så ska jag åka en liten sväng till kontoret. Så hörni, klockan är 13:52. Och jag har varit nu på kontoret ett litet tag. Jag har även varit ute på en promenad med Evelyn idag igen. Och nu blev jag precis klar med det jag skulle göra här. Så att vi ska åka hem. Om en timme så kommer GS städ och städer hos mig.
Så att då tänkte jag och Johannes åka på lite ärenden medan de är där och städar. Det ska faktiskt bli jättetrevligt att få lite städat hemma. För jag tänkte på det igår att jag började så här, vill jag städa. Och så tänkte jag att nej, jag behöver inte ens göra det. För att de kommer ju då. Hej på er, klockan är nu 14.42 och jag är hemma. Och jag tänkte att jag skulle visa er lite, alltså nu är det fortfarande väldigt rent här i lägenheten. De har faktiskt inte varit här på kanske 3-4 veckor eller någonting för att jag opererade mig. Så då var jag såhär, ni behöver inte komma den här veckan liksom, annars brukar de komma varannan vecka. Så att, ja, och jag har ändå lyckats hålla det ganska rent då. Men jag vet inte om man ser det, men duschväggen är så här helt så här äckliga. Och sen, nu idag är ändå handfatet rätt så skitigt. Ni kan få se lite så att ni får se lite skillnad sen. Jag ska se, sen är det inte, det är inte så mycket som syns på film. Men jag går in och visar i sovrummet. Jag vet inte om man ser så tydligt, liksom. Men i alla fall då så de kommer. Och jag vet inte ens om de tar bort, eftersom jag har svarta lakan nu så syns typ smuts och sånt där mycket mer. Eller Millis hår och sånt. Nej, men det ska faktiskt bli väldigt skönt att de kommer. Och jag tycker verkligen att det är sån bara lyx att få städat hos sig. Så att, ja, så det här är även reklam för dem. Jag har samarbete med GS Städ. Så att jag kan även skriva in här på skärmen lite erbjudanden och sånt. Ifall ni är intresserade av att få städat hos er. För GS Städ finns i Uppsala, Västerås, Stockholm och Göteborg tror jag. Jag kan ha fel, jag skriver på skärmen annars. Så att de kommer nu egentligen vilken minut som helst. Så att jag och Johannes ska åka och sola. Eller han ska sola, jag får inte sola. Sen ja, bara för att ha någonting att roa oss med medan han städar här. Jag får ju säkert vara kvar ändå fast han städar. Men jag tycker inte att det känns bra. Utan jag tänker att de ska få städa liksom i lugn och ro än att man sitter då i vägen. Liksom. Så för mig är det bara självklart att jag liksom åker ifrån. Men gud, vänta lite nu. Varför går det inte öppna min bil? Men vad fan, vänta. Alltså, min bilnyckel är så jävla jobbig ibland. Alltså, det är skönt att ha en, jag borde alltid ha med mig min bilnyckel istället. För att, men vad fan, för nu måste jag alltid öppna från telefonen och den, ibland vill den liksom inte. Oh, men, oj, det är fel bil för fan. Det var, men shit. Inte konstigt att den inte öppnades då. What the fuck. Ja, det var ju en Volvo. Jag har ju BMW. Jag ska bara ringa min bank. Vi ja. Åker hem till dig nu, va? Ja, jag ska kolla när de är klara. Ja. Klockan är 15.43 nu och de är nog snart klara med städningen. Vi har varit och solat. Ja, jag ska ringa min bank nu. Så. Ja, så att vi hörs. Känner du att det luktar gott i den här? Alltså det luktar nystädat. Nej, jag tycker det är så skit för att allt börjar ta in. Ja. Nej, du. Ja, men de har hjälpt till lite, säger jag. Ja, just det. Ja. Nej, men ja, nice. Så skönt att bara komma hem till en alltså, nystädad lägenhet. Nice. Det är asnice. Snyggt. Fräscht. Ja, men gud, allting bara skiner. Så trevligt. Wow. Ja, oh, och den här också helt så torkad och ren. Mm-hmm. Väldigt gestad. Är grymt bra. Klockan är 19.41. Jag har bakat igen. Här. Det här är sockerkaka med typ kanel och kardemumma i också. Nu ska se. Jag vet inte om man ser. Men ser ni liksom kanske lite. Det var nice. Mm, den här var mycket godare än den igår då. Jag vet inte, men det var så bra. Men jag tycker den var god. Ganska smakig så. Mm. Jag har fått världens blåsa nu. Mm. Vill du visa? Nej. Jag inte göra. Men den är här, alltså, så det är inget konstigt. Vad kan jag visa? Mm. Nej, det är bara fläskläpp typ. Jag vet inte varför. Mm. Jag fick en sån här kemisk reaktion av alla äckliga fisar. Det var nog det. Så där hörni, jag och Johannes har varit ute på en liten promenad. Klockan är 20.13 och nu kommer det inte hända så mycket mer kul ikväll. Vi ska bara mysa och kolla på någon film. Så att jag tycker att jag ska avsluta bloggen här i alla fall. Hoppas att ni tyckte den här videon var rolig att kolla på. Mina operationer har i alla fall gått jättebra och läkningen och allting sånt här har verkligen gått i rätt riktning väldigt, väldigt fort. Mitt är nu under näsan då. Jag ska se om jag kan filma. Alltså, jag vet inte hur de hanterar, men... Alltså det blir typ så här, alltså det syns liksom inte alls jättemycket. Det har läkt verkligen så fint. Jag blev verkligen nöjd med resultatet också. För att jag har inte tänkt på det
alltså förrän nu, att ärret kanske inte har varit så fint under näsan, typ. Men nu, när jag har gjort det och kollat tillbaka på gamla bilder och plötsligt jag vet ju hur det såg ut innan, det gjorde rätt mycket skillnad på att bara liksom ta bort ärret och göra om det ärret. Så att jag är faktiskt väldigt nöjd med resultaten, liksom. Sen, här är jag väldigt, väldigt svullen fortfarande, så vi får ju se hur det blir. Men ja, vi får ju se hur det ser ut sen om några månader också. Men i alla fall då så var detta allting för nu. Så att vi hörs en annan dag. Ni får det så jättebra så länge. Och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi. Hejdå.